Hola. Hola, me la puse. Vilken rap. Nej. Skäller du på henne, Ella? Skäller du på henne? Hej. Uff. Ja, vad gör han? Nej, säger hon. Nej. Vad fick du? Spottar hon? Oj! Var det lönt? Nej, hon var inte fast. Hon letar efter något. Oh, vad letar du efter? Vänta! Oj! Är det hon? Mm. Var är la titit? Var är la titit?